Tack så hjärtligt. Det är vi som är odlåtarna under ledning av Matthew Hinchcliffe, mina damer och herrar. Och här avlöser blåsorkesterna varandra på löpande band här på Rådhustrappan. Längre bort på torget är det Nissa Jazzband som också konkurrerar med oss. Men vi ska försöka spela mycket högre så att ni hör oss och inte dem mycket tydligare. Vi ska bjuda på lite blandad repertoar här. Det första var en kadrilj från Skåne, arrangerad av Sigge Olsson, en förrätta dirigent för orkestern. Och vi fortsätter med svensk. Nu blir det Mats Paulssons välkända Visa vid vindens ängar. Varsågoda. Tack så hjärtligt. Visa vid vindens ängar var det, och vi fortsätter. Byter lite grann stil, lite grann åt det mer jazzigt, rockiga hållet i en litet medley som innehåller två stycken melodier. Just a gigolo, I ain't got nobody. Thank you.
Tack så mycket. Det var lite sväng över den. Och vi byter genast tempo och går in i en annan kulturvärld. Nu ska det handla lite grann om en keltisk, mystisk värld befolkad av alfer och gnomer och mystiska naturväsen. Det är en norsk melodi från början som är väldigt stor i Norge med gruppen Ram och Tirna Noir heter denna. Och det är musik av Öyvind Stavlund och arrangemanget står Idar Torskangarpoll för. Smaka på det namnet, Idar Torskangarpoll, Tirna Noir.
Tack så mycket. Ja, det var lite keltisk, mystisk skogsromantik. Vi ska tillbaka till den mer strömlinjeformade jazzfåran. Egentligen är det Henry Mancini från början som har skrivit den här Hanging Out, och du har fått ett snyggt blåsarrangemang av Bob Loudon. Och Hanging Out ska det bli nu. Och sen ska vi fortsätta så småningom med svenskt igen. Varsågoda.